Senast så var den ju här. Men leta reda på den då! Vad tror du händer om de hittar en laddad pistol där inne, ha? Jävla idiot. Jag hittade den inte! Han är fan dum i huvudet. Du, vad fan var det? Gå och kolla det. Hon flyttar nästan. Vad fan håller du på med? Släpper du ut dig med fly? Förlåt, jag tror jag måste glömt låsa. Nu får du fan ta och skärpa dig. Först tappar du bort din pistol, sen våran gisslan. Förlåt då, jag är inte van att syssla med sån här. Varför att du sköt den där jävla gubben och allt gått åt helvete för mig? Självisken jävel! Du grep på detta frivilligt. Jag och Frans skyller honom nästan 500 000. Och du sa att du kunde hjälpa oss. Förlåt då. Det är bara att jag är så jävla nervös nu. Nu tar vi och ringer den jävla bögen. Hej, hallå? Hej fröken. Hej. Hur står det till med en sån liten flicka då? Vad vill ni? Vet du var det gamla huset på Plånsågatan ligger? Ja. Då tar du och går dit nu med en gång. Och inga jävla försök. Vill du se din brud igen så får du fan skärpa dig. Nu får vi vara beredda som fan. Han kommer snart.
Han är här nu. Men jag stannar här. Ja, vakna. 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 Vänta här. Hej. Tja. Smäll till henne så hon inte lägger sig i. Smäll till henne då, om du vill leva. Släpp loss mig. Sebastian! Släpp loss mig. Frans! Nej. Åh, helvete! Var är bögen? Han ligger väl där? Jag snackar om den andra bögen! Men det är inte jag! Gå ut och kolla så har du inte stuckit! Hopp.